Vi ska i denna övningen börja med att titta lite närmare på programmen StavarX och Spellwrite. Program som är speciellt framtagna för personer med läs- och skrivsvårigheter. För att få maximal nytta av de här programmen så krävs det att man gör en del inställningar i programmen. Och vi kan starta med att starta StavarX. Det gör man ju antingen via skrivbordet eller startmenyn. Och när man har startat det programmet, StavarX här, så dyker det upp här nere vid klockan. Och högerklickar man där på den så har man någonting som heter inställningar där. Och som första fliken här har man någonting som heter allmänt. Och här kan man då välja storleken på ordlistan. Och ordlistan är ju då en funktion där StavarX ger förslag på ord, felstavade ord. Och det finns två olika storlekar på den här. Och naturligtvis är det ju så att ju större storlek på ordlistan, desto fler ordförslag kan man få. Sen så finns det då olika val att göra här, hur StavarX ska bete sig. Om den ska stanna vid lätt förväxlade ord, det är ju väldigt bra. Om den ska kontrollera mellanslag och skiljetecken, vilket också är en ganska vanlig fel man kan göra. Och att den kan utföra en enkel grammatikkontroll. Det är ju långt ifrån en fullständig grammatikkontroll den gör, men ändå en viss hjälp. Och man kan också ställa in att programmen ska fråga om man till exempel har lagt in i sin egen ordlista namn och så vidare. Och sen finns det då att man kan välja hur många förslag man ska få upp åt gången. Och det kan man ju variera där. Men ett förslag är ju ganska bra, att man inte får upp för många förslag samtidigt. Sen så kan man alltså välja själv att få fler förslag som vi kommer att titta på. Till sist så kan man också ställa in snabbtangenter. Dels för att få upp fönstret StavarX. Och även en snabbtangent för att kontrollera urklipp, vilket vi också kommer till. Knapparna här är den här gröna bocken. Det är okej. Och det här är ju att stänga. Och sen så finns det då hjälpen för själva programmet. Övriga flikar här i den här raden är någonting som heter egen ordlista. Det här är ju mer för om man har programmet helt privat. Här kan man lägga till egna ord och bygga upp en egen ordlista. Likaså så kan man lägga till egna meningar. Det här lämpar ju sig inte så där jättebra för en publik dator. Därför kommer vi inte gå in något på de här sakerna. Och det finns också någonting som heter varna inte. Och det är just att man kan lägga till ord som inte StavarX känner igen, men som man ändå vill ha med i dokumentet eller det man skriver. Vi går vidare i flikarna här och då går vi till fliken grafik. Och här kan man då bestämma lite hur StavarX ska se ut. Bland annat så kan man då bestämma om man vill ha textetiketter under knapparna, så man förstår vad knapparna betyder. Och hur stora ikoner man vill ha, om man vill ha stora eller små ikoner. Man kan också ändra teckensnitt och storlek. Och man kan också välja färger här på förslagen och på bakgrunden. Vidare bland flikarna här
så har vi en ganska central flik, och det är just fliken talsyntes. Om man nu har läs- och skrivsvårigheter och använder sig av det här programmet, så kan det kanske vara så att man behöver ett visst talstöd också för att få orden uttalade, och därigenom också ljudmässigt kan lyssna av om det är rätt ord man har valt. Då finns det antingen en variant att man kan välja att använda talsyntesen via urklipp, och det är alltså exempelvis ett ord man har markerat och sedan tryckt kopiera. Då finns det vissa talsynteser som klarar av att läsa upp det man har lagt i vad man kallar urklipp. Och det är oftast billigare talsynteser som enbart har den funktionen. Har man däremot, som vi har i den här kursen, Infovox, som är vad man kallar en SAPI-talsyntes. Det är alltså en talsyntes som fungerar i alla Windows-program. Då kan man välja det. Och sen så väljer man då en lämplig röst för detta. Och jag väljer att välja Carl, som är den göteborgska talsyntesen. Och när man då har valt talsyntesen här, så kan man också välja att testa den. Detta är ett test. Och sen så kan man då justera volymen på talsyntesen också. Nästa flik är kopplad till det här med att bygga upp egna meningar och egna ordlistor. Och till exempel i skolmiljö så kan man göra det att man är ansvarig, alltså administratör, för att lägga in ordlistor. Vi går inte in så vidare på detta eftersom det inte är aktuellt i en publik dator. Sista fliken är då om stavar X, där man bland annat kan se vilken version vi har. Då har vi gjort inställningarna för stavar X. Vi stänger ner inställningar här och startar Spellwrite, som är då den engelska versionen av stavar X, kan man säga. Dubbelklicka där och får då fram Spellwrite här nere. Går in under inställningar där och ser att vi har ungefär samma flikar här. Det som skiljer lite är att det finns tre olika varianter på ordlistan. Jag väljer mellannivån på det här. Här nere ser vi att vi har ytterligare ett val att göra, och det är att Spellwrite kan visa exempelmeningar. Och vi har här också översättningen, att den översätter från engelska till svenska. Och vi väljer här också språk på knapparna. Och vi har ett annat snabbkommando, men just det här för urklipp är det samma där. Det man behöver ändra på här i förhållande till stavar X är ju talsyntesen. Där vill jag kanske att ha en engelsk talsyntes som läser upp, eftersom det är de engelska språkförslagen eller ordförslagen jag får fram. Och då väljer jag att bläddra fram här. Och jag väljer Peter här. Och när jag har gjort det då, så kan jag också testa. This is a test. Och om jag är nöjd med detta, så klickar jag OK. Då har vi ställt in
både Spellwrite och Stavarex, och det är dags att använda dem. Vi ska först testa med att använda de här stavningshjälperna i Word. Och här ser ni då att de finns i det här snabbåtkomstfältet. Och det finns även som en menyflik. Det här är förutsatt att man har den allra senaste versionen av både Spellwrite och Stavarex. Om jag då klistrar in en felstavad text, något överdrivet felstavad kanske, så kan jag genom att ställa markören början här välja Stavarex och får då upp Stavarex-fönstret vid de felstavade orden här. Och om jag nu väljer ändra på gick här, så får jag fram nästa lättförväxlade ord. Och här kan jag då välja att få det lättförväxlat ord. Polisen joggar busen. Punkt. Man åker med bussen. Punkt. Kona står i båsen. Punkt. Chefen kallas bås igen. Det var ju bussen jag var ute efter. Markerar det och väljer ändra. Kommer till nästa här. Och det är ju hemma. Jag kan också få det uppläst genom att markera. Det låter bra. Då tar jag ändra där också. Och här finns då inte något jobbet i ordlistan, utan jag väljer jobbet här och väljer ändra. Likadant med sjukhuset. Markera det och ändra. Och här är det ju då ett lättförväxlat ord, granen och grannen. Och det ska ju vara grannen, så jag ändrar det. Samma här, sågat. Och så till slut granen. Jag stänger ner Stavarex och ställer markören på det första ordet här i den engelska texten. Hon väljer istället Spellwrite. Och får då fram de här, justerar fönstret lite här så att det blir lite bättre. Och här är det ju då, har jag valet att få det uppläst för att höra vilket ord det kan vara. Och det är ju det första jag vill ändra där. Och här får jag då ett ord som inte finns i ordlistan. Lyssnar på det också. Då ändrar jag till det. Här har vi ju ordet dokument. Provar att lyssna. Här har vi ju ett ord som jag inte vet stavningen på eller översättningen på överhuvudtaget. Då har jag möjlighet att slå upp det här ordet. Och när jag då har skrivit in rätt här, så får jag då olika alternativ. Kan bläddra ner här och få en förklaring på ordet. Och därefter så kan jag ju då skriva in det rätta översatta ordet.
Och sedan kan du då fortsätta att rätta det felstavade meningen. Förutom att använda de här rättstavningsprogrammen i Word eller i ordbehandlingsprogram, så kan man också använda de här rättstavningsprogrammen exempelvis ute på internet, i e-postprogram, i sociala medier och så vidare, eller var man nu skriver på internet. Vi ska ta och avslutningsvis titta lite på hur man gör då också. Om jag har tänkt att skriva ett mail via webben eller göra ett inlägg i någon av de sociala medierna, så kan jag använda mig av rättstavningsprogrammen. För enkelhetens skull här så har jag valt en vanlig text som jag inte har skrivit själv, och det är ju våran egen sida här kring distansutbildningen. Principen är densamma oavsett om jag har skrivit den eller en färdig webbsida. Det är att jag markerar texten. Väljer att kopiera den. Går sedan ner här, letar upp StavarX och kontrollerar urklipp. Och får då upp StavarX-fönstret här och förslag på lätt förväxlade ord. Och jag kan bläddra mig vidare här i det här fönstret. Jag kan också få det att prata. Till exempel vecka. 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 Och så vidare. Och på det här viset så kan jag alltså kontrollera verkligen att de inläggen jag gör i sociala medier eller det mejlet jag skriver via webben blir korrekt.